Fortsätt. Fortsätt. Ja, den blinkar. Nej. Blinkar lilla stjärnan där. Sjunger ni någonting på dagis? Gör det? Vad sjunger ni då? Sjunger ni Blinka lilla? Så här. Blinka lilla stjärnan där. Hur jag undrar vad du är. Jag lockar du min fin. Vilken del fattig. Trollunge. Trollunge. Vad är det för någonting där? Ja, jag ser inget. Det är golvet. Golvet. Det är golvet. Var är taket? Var är taket? Där är taket. Ja, det är huvudet. Pappas huvud också. Mm. Och mamma har huvud också. Och farmor har huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Öga, öra, huvud och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Gillar inte du blomkål? Du skulle äta upp den. Jo, det sa du. Ja, du skulle äta upp den sen. Och nu är det sen. Jo. Jo. Bort med den. Ja, nu ligger alltihopa på golvet. Är du färdig? Mm. Har du ätit färdigt müsli också? Nej. Nej. Nu är du klar. Mjölken då? Ska du ha mjölken? Det är lite mjölk kvar. Inte? Hoppsan, nu använder den också i golvet. Det är satt på osten. Det var ostskal. Som man inte kan äta. Oj, titta! Kan man köra tummen igenom? Ja, där tittar tummen ut. Där kan man sätta tummen. Nej, man kan inte äta det. Bara där. Usch. Nej. Bort med det. Ska jag ta din näsa? Ska jag ta din näsa? Titta, ta din näsa. Vill du tillbaka den? Okej. Varsågod. Oj, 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 vad mycket mat det ligger på golvet. Vad ska vi göra med den? Ska vi sopa? Eller ska vi ta hushållspapper? Vad ska vi göra? Sopa? Eller plocka kanske? Ja, det kan vi göra. Vi kan plocka. Ska du och jag göra det? Okej.